I hundratals år har salamandern fascinerat forskare. För om salamandrarna blir av med sina armar eller svansar så växer de ut igen. Salamandern kan till och med bli av med upp till en fjärdedel av sitt hjärta utan att dö. Men det allra mest spektakulära. Är att de kan läka sin hjärna efter svåra skador. Men om din mänskliga hjärna skadas, som till exempel vid Parkinson eller Huntingtons sjukdom, så har den mycket svårt att bilda nya celler att läka. Och skadorna består hela livet. Men för en rad hjärnsjukdomar finns nu ett nytt hopp. Hello. Malin Parmar, som är professor vid Biomedicinskt centrum i Lund, vill ta vara på den här nära magiska självläkande egenskapen hos salamandern för att i nästa steg lära den mänskliga hjärnan det här nya. De här salamandrarna, de kan faktiskt återbilda sina nervceller efter en skada i hjärnan. Så vi vill lära oss, var kommer de här cellerna ifrån och hur styr man dem mot att bli nya nervceller? Och sen försöker vi då se om vi kan få celler i våra egna hjärnor att göra samma sak, det vill säga att läka sig själv. Men för Malin börjar inte med salamandrar, utan med hennes egen geckoödla. Vi jämtar längst in nu. Ja, det här är ju Leo, som är familjens husdjur. Och han är en geckoödla. So when they get attacked from above, from a bird, which is their only real danger, they drop the tail, and then the tail moves on its own. So then the bird goes for the tail while the lizard runs off. That's so smart. But then they need to regrow a new one, because otherwise, next time a bird comes, it would be... They lost their defense. No, we're not going to study Leo. Det var alltså Leo som fick Malin att börja fundera på varför vissa djur har självläkande egenskaper men inte människor. För att ta reda på det studerar fyra olika forskargrupper från olika universitet hjärnor från mus, råtta och förstås från salamandrar. Och man har riktat in sig på sjukdomen Parkinson. I just Parkinson så är det en specifik typ av nervceller som dör, så att vad man behöver ersätta då, det är en typ av cell på en plats i hjärnan. Och det är helt enkelt det lättaste scenariot för att reparera skador i hjärnan. Parkinson beror på att nervceller i hjärnan som producerar signalsubstansen dopamin dör. Bristen på dopamin ger rörelseproblem, skakningar och stelhet. Problemet är att mer än hälften av de dopaminproducerande nervcellerna ofta redan har dött när sjukdomen upptäcks. Därför behövs en metod som kan pausa och spola tillbaka skadorna i hjärnan. Och när forskare tidigare har provat att ge samma skador till salamanderns hjärna tog det bara en månad innan alla döda cellerna var tillbaka. Exakt vilken mekanism som gör det här möjligt hos salamandern men inte hos människan vet ännu inte forskarna. Men svaret bör finnas i salamanderns gener. Därför studerar man hur hjärnorna reagerar på olika typer av hjärnsjukdomar för att kunna hitta vilka gener som sätter på bildningen av celler och vilka gener som stänger av blockerande mekanismer. Eftersom man ser där nere i kanten till ögat så precis. Är de ju jättetydligt gröna. Ja. Men du ser knappt hönök där. Så man ser på den här ser man väldigt bra hur det sprider, hur cellerna sprider sig från graft core. Malin Parmar vill alltså hitta mekanismerna som gör att hjärnan kan läka sig själv. Och i det här projektet vill vi just ta fram de här nya metoderna som vi tror att framtiden blir både bättre, billigare och enklare. En första framtida metod kan vara att man sprutar in rätt sorts gener i hjärnan som kan ge nya celler. Och lyckas det,
kan det leda till nya projekt och nya behandlingar. Så kanske på 20 års sikt att man kan då på olika sätt styra hjärnan att reparera sig själv vid Parkinson men också andra skadar hjärnan som stroke eller Huntingtons sjukdom och så vidare. Och det kan ju då vara att man tar en tablett för att få igång det här, eller olika typer av tabletter. Eller att man kanske kan sätta igång det genom ljusvågor eller magnetvågor och så vidare. Och om allt det här blir verklighet så är det alltså tack vare salamandrarna. Och Leo, såklart. Ja, det är väl tack vare Leo som man kanske hittar det här receptet för hur man får den mänskliga hjärnan att reparera sig själv.